Den danska konstnären Mia Viom, född 1974, ställer ut på Galleri Bergman i Karlstad. Hon har tidigare ställt ut i Värmland, på Sliperiet i Borgvik. Hon gillar färger och former, och till denna utställning så har hon jobbat med akryl på både papper och duk. Och bilderna, de karaktäriseras av enkla former som ofta kan vara vardagsobjekt, såsom skålar eller koppar. Och det är former och farger som liksom smälter samman. Många gånger är det i lag. Det kan vara på fladen också. Men det är mycket enkla former som ofta är vardagsobjekter, skåle eller koppar. En helt enkel form som så gentar sig själv så det närmast förvandlas till en ny form. Och det syns jag är riktigt sjovt. Jag tycker de ser ut som ögon ibland. Ser du ögonen i? Ja, man kan självklart gott se något halvfigurativt i bilderna. Det är inte min intention, men jag vet gott att det kan ligga ett sted mellan något abstrakt och så något figurativt. Jag ser också själv ting. Lige plötsligt när bildet är färdigt kan jag gott se det föreställer något annat än det jag måske hade i tankarna från start av, men det syns jag kunde vara sjovt. Hur kom det sig att du började med de här formerna? Alltså det enkla har alltid tilltalat mig. I verkligheten så syns jag det är intressant att se hur lätt ska det till. Så när jag arbetar med mina bilder så har jag tit ganska få färger, en mycket begränsad palett. Två färger och så svart och vit som jag så blandar. På samma måde har jag också tit ett mönster eller ett system som grid på mitt som start och så en enkelt form som jag så gentar och så smälter de liksom samman till nya former. Och för mig handlar det lite om det lyder märkligt men det handlar lite om människor och relationer också, hur vi arbetar samman, hur vi tilltrekker varandra och frastöds av varandra. Och jag syns det är superspännande att hur vi är människor, hur vi har frihet som människor, det människa vi är, alltså den det individuella människa. Hur det möter omvärlden eller hur vi möter varandra. Och hur vi tillpassar oss när vi kommer in i ett rum och det är någon andra människor eller något i gång. Så intar vi ett eller annat samspelet. Ja, ett samspel, ikke? Den måde vi är förbundet på också, synes jag är spännande. För det tror jag egentligen att vi är grundläggande. Så det behöver inte vara så svårt att vara människa samman. Men det blir det tit, ikke? Vad säger publiken till dig? Jag har riktigt god respons på det. De är mycket glada för färgerna, de är mycket glada för formerna och spör till vad det egentligen betyder. Och så prövar jag att förklara lite om vad det betyder, för det abstrakta språk är ju inte så lige till. Det är ju inte en figur att förhålla sig till eller något tekniskt korrekt här i spel. Så det uppfattas tit måske det att lave abstrakt konst är tit sån en fysisk ting der sker när vi möter det mer än att vårt intellekt förstår det. Ja. Brukar du ställa ut i Sverige? Om jag har gjort det förr. Ja, jag har utställt på Sliperiet i Borgvik vid Oscar Magnusson. Har jag varit två gånger, två somrar utställningar som också har varit riktigt gott. Så och så kom jag på den måde i kontakt med Mats här på Galleri Bergman och är riktigt glad för att vara här nu. Vad tycker du om Värmland då? Fantastiskt. Jag är riktigt glad för Sverige. Jeres natur är helt särlig. När man kommer över bron, ja, nu sejlede vi så godt nok, och så kör vi ett stycke här uppe, så förändrar hela landskapet sig. Jag synes här är verkligen skönt. Alltså jag är mycket glad för att vara här. Det är en fantastiskt god by, Karlstad.